En hjärnforskare jag lyssnade på för 5 år sedan sa att vi nås av mellan 2 000 och 5 000 budskap varje dag. Det ökar med 25% varje år och det innebär att vi får en jädra massa information kan vi konstatera. När det kommer till oss, till mig, här vid mitt skrivbord, där är jag, där är min hjärna. Så vill hjärnan dra igång och göra en massa saker. Och vi vill göra, vi vill påbörja. Och vet ni vad? Att ju mer jag gör, ju mindre åstadkommer jag. Istället för att tänka, det där kanske jag borde göra sen. Det där gör jag sen. Så vill jag att vi ska tänka att vi fångar in och bestämmer oss för, ska jag göra någonting eller inte? Jag vet, det är ingen rocket science. Men tänk om vi kunde bli lite bättre på det. Det finns massa olika sätt att träna på detta. Men i grund och botten så handlar det om att fatta beslut, ska jag göra någonting eller inte? För att inte behöva lägga någonting där för att påminna mig om att vi analyserar vad är det som ligger här egentligen. Jo, det här projektet här som ligger där för att det är något jättestort projekt som jag ska jobba med och håller på med. Det pågående, det här måste jag ha koll på. Om jag frågar mig själv, vad är det egentligen jag ska göra med den här som ett nästa steg? Inte det där stora, det är massa grejer. Vad är nästa steg? Jo, det är ju att vi måste ju sätta oss ner och brainstorma lite grann för att liksom göra en handlingsplan och sen kunna veta ner det här och fördela uppgifterna. Jaha, så vad är nästa uppgift då egentligen? Ja, det är ju att vi ska träffas. Ja, så vad är då egentligen? Jo, det är ju att jag ska boka det här mötet. Det är min nästa action. Kan jag göra det med en gång? Ja, det kan jag ju. Skicka en kallelse via datorn. Eller ringa dem. Eller på något sätt få in det så att jag får in det i min kalender. Att fatta beslut, ska jag göra någonting eller inte, det kräver att jag har en god struktur. Så att alla de där sakerna som jag inte ska göra, men som jag faktiskt behöver spara för att kunna hitta det igen när jag behöver det. Det behöver en plats där jag kan hitta. Det. Väldigt många människor sparar en massa grejer på ett bra ställe. Just det, ett bra ställe, det har vi alla. Och sen när vi väl ska hitta det så börjar vi rota där i våra högar. Och vet ni vad? Vi lägger ungefär 20% av vår arbetstid på att leta efter grejer. Tänk om vi kunde rationalisera det lite grann. Det här med struktur tänker jag inte prata.